Jag vill gärna säga lite elakt och fult, men det är bara för att man ska etikettera musiker. Att det är liksom Peter LeMarc, det är Sveriges Van Morrison, men det tycker du inte om? Nej, det tycker jag. Jag tycker alls att det är etikettering. Det blir så platt på mig som man ska göra sådär. Jag tycker inte det stämmer heller. Sen börjar med John Lennon och folkgård, det är intressant. Men varför John Lennon? Vad är det? Känner du någon slags släktskap? Nu ställer jag en sån här riktig journalistisk, ja, riktig fråga. På ett sätt, jo, men ibland kan man göra det. Det tycker jag. Det är flera man kan känna ett så släktskap med. Men Lennon tyckte jag var så... Eller är. För att musiken finns ju kvar. Ja. Så jävla rå och hänsynslös mot sig själv när han skrev. Jag menar, Plastic Ono Band. Mother är låten. Fan, det går ju inte att komma närmare under huden än sådär, va. Så på så vis kan man ju tycka att han är som låtskrivare och sångare, tycker jag han är en sorts förebild för mig då. Eller vad? Och det var mycket det också, att Beatles, det var ju det första som jag satte igång med musik för mig, va. Det var Beatles? Ja, jag bodde... Inte Elvis Presley? Nej. Du kör gärna en Elvis cover då? Jo, fast det är mer för att Elvis sångmässigt sett är rätt kul att göra, va. För det finns... blues och gospel i hans röst. Han hade väl en bättre röst än vad Lennon hade på så vis. Om man snackar bra rent vad det anses i kretsen, så att säga. Ska vi låta dem springa förbi här, eller? Åh, oh, det kommer en, är också en tv-kändis. Ja. Jag kan bli... Vänta. Det är Ronny Svensson från Femman. Jag tycker jag sjunger bra faktiskt. Ja. Fast det är också sån kritik jag kan få, att han sjunger inget bra, men han gör ganska bra låtar. Nej, men det är intressant, om man sitter hemma och lyssnar, sätter på skiva eller mark, så har vi faktiskt gjort det ibland. Nu smörar jag. Mm. Nej, men, och så säger just antingen jag eller min fru spontant sådär då. Gud, vad bra han sjunger! Jag måste säga det, han sjunger ju väldigt bra, Peter. Ja. Nej, men jag har alltid tyckt det var kul att sjunga. Det var, jag ser mig inte som instrumentalist. Har jag aldrig gjort, för jag har aldrig kunnat spela någonting egentligen. Och absolut inte gitarr. Så och vänsterhänt dessutom. Ja, men jag kan inte spela gitarr. Det här liksom, och det är inte bara att jag sitter och koketterar med, utan jag kan verkligen inte spela gitarr. Jag kan dränga iväg några ackord på mitt eget speciella vis. Va? Utan mitt första instrument var ju en liten fläktdriven orgel, så att klaviatur är ju det som jag är mest hemma på. Du skriver några låtar på? Ja, nu skriver jag på gitarr också och drängar på ackorden. Och piano. Jag brukar växla för att det är olika kickar på olika instrument. Men sång har alltid varit det som var min grej. Det var, jag har alltid sjungit, va, sen jag var liten. Det har varit det som jag tyckte varit bra på. Men är det någonting som kan utveckla, hur ska du kunna utveckla, sångrösten är ju som den är, men även ditt låtskriveri, ditt skapande, så är det någonting som du känner att du ska utveckla i någon riktning, eller har du hittat, det är det här med att man ska, alltså, aldrig vara nöjd, man ska alltid gå vidare. Ja, men jag vill ju alltid gå vidare, jag tycker jag gör det också faktiskt. Men sångrösten, den går ju vidare av sig själv för att... Den mognar mål. Ja, på något vis, va. Jag tycker att jag låter annorlunda nu än för 5 år sedan, om man lyssnar på sångrösten. Man får ju ett annat djup ju äldre man blir också. Det är inte konstigt att säga. Och då har jag märkt att jag har tappat höjd, alltså, gjort, men jag har fått mer djup. Ja. Men låtmässigt, så att du nu skapar, att du förändrar och går vidare. Hur, om du tittar på, ja, allt ifrån då Välkommen hem eller Närmare gränsen-plattan och fram till den plattan som du släppte nu med Bokom blanka sidor. Hur har du utvecklat din musik, eller du själv vill göra? Hur skulle du själv uttrycka det? Det finns ju en utveckling, även om jag tycker att när vi har spelat in någonting, tycker jag, jävlar, det här var, nu har vi tagit ett stort kliv här. Och så spelar jag upp det för kompisar och tycker, ja, det låter som du, säger alla. Och då blir du ledsen? Nej. Jag tycker samtidigt att jag har väl lärt mig att se det som en styrka också, att aha, det är väl antagligen så att vad jag än gör så låter det som jag, och det är ju bra. Och så är du inte en sån där lättviktig artist, att jag vet, inga andra ska nämna sin namn, men du ändå har någon slags tyngd och någon grund så som alltså, det bara blir så, det är ingenting man sitter och tänker på, nu ska vara jävligt djup, utan det bara blir så. Men jag tror att det också är det, att när jag skriver låtar som är mer, man har försökt göra någon sorts essens och bara någon lycklig låt, va? Mm. Det där lyckan, det framstår inte lika klart om man inte lyckas ställa det i relief mot någonting annat, mot mörker som också finns där, va? Så därför så blir det alltid sådär, om du hör att det är en Peter LeMarc-låt på, att det kan vara lyckligt i 2 verser och 2 refränger, men sen kommer sticket och då är det skilsmässa. Men det är ju också intressant där då, med tanke på om du lyssnar på dina plattor själv, för nu kanske inte lyssnar, det gör du aldrig. Nej, men är det någon platta där som
Ja, är det upp till oss att tolka när du varit mer nere i en downperiod och känt dig ledsen och trött på äktenskapet och barnen och sådär och någon annan platta som du är mer lycklig på? Fyra steg i det blå på nya skivan, till exempel. Den nya skivan, är det en lycklig skiva? Nej, den tycker jag är ganska mörk när jag lyssnar på den. Fast samtidigt det är det så svårt. Jag tycker det är, en skiva innehåller en jävla massa låtar och det, alla låtar är förhoppningsvis olika och har sitt eget. Ska du en lång period? Ja. Ja, den här plattan är väl lite, nu ska vi se, jag började skriva på den början på, slutet på 93. Så sista låten skrev jag, då fyra steg då skrev jag i december 94. Du har också kommit in då i en position där du inte känner krav på att nu måste det komma en skiva. Om, liksom... var nionde eller elfte månad, utan du kan göra en platta när du känner för det och du behöver absolut inte göra upp någon turné för att liksom betala amortering på huset och sånt där, eller hur, eller hur tar för att tillfredsställa dina fans, utan du kan du skapa i lugn och ro och liksom leva med familj emellan och sådär. Jag försöker, det är ett idealiskt liv om man kan göra så att man kan. Men du verkar kunna göra det, för du ska inte upp någon turné nu, du kommer inte. Nej, men det, nej, det ska jag inte, men det är ju också det att det pallar, jag pallar inte med det, va? Varför det? Psykiskt, alltså jag fixar inte helt enkelt. Du är inte sån här hotellrumsromantiker alltså? Nej, jag mår vansinnigt dåligt på turné. Ah. Så jag liksom jag tänkte så här, vad fan, okej, visst jag kan åka ut på turné nu. Men det är priset jag skulle få betala. Jag fixar inte det, jag klarar inte av det. Jag tycker det är så jävla jobbigt alltså att ligga på hotellrum och våndas och oroa sig för att rösteriet ska hålla. Det är sånt alltså? Ja. Det är inte bara avsaknaden av fru och barn? Ja, det finns väl där också, men det är naturligtvis, jag menar, avsaknaden är väl i så fall då att jag tycker att som farsa så har jag ett ansvar att ta, va? Ja, det är ju bara så att man måste, och det är att finnas där och vara där, va. Och det funkar inte om man är borta där, 4 månader. Då har man tappat en jävla stor bit som tar skitlång tid att hämta upp igen, va. Men det värsta är ju naturligtvis det här med någon sorts scenskräck eller prestationsångest som tar sig fysiska uttryck då, va. Att fan. Jag känner att det börjar komma någonting jävligt. Ja, det håller på att bli hes. Så att liksom stående skämtet på förra turnén var ju det att innan varje gig sa jag, det kommer att funka ikväll, men imorgon vet du fan för vi kan köra. Och så säger man det varje kväll, till slut garvar alla bara, tycker att ja. Men det är allvar för pojken dig. Som ropar efter vargen. Ja. Men det är allvar för dig? Ja, för mig blir det allvar då, men sen när jag inte är ute och spelar så är det oförskämt bra. Ja, nej, nu ska vi skita det här och gå tillbaka till verkligheten. Det här var en uppsluppen intervju, hörde du. Det var inte så dumt, va? Och jag säger som George Harrison på sin platta Dark Horse. Well, Leo, what say we walk through the park? Ja, just det. Vilken film snodde han den repliken? Ja, jag vet inte. Det är Peter Sellers film, är det inte det? Nej, det är Mel Brooks film. Vilken är det? Om du öppnar Dark Horse, står man ser honom. Han har inte en sån pesk som hur man har en stor päls på sig. Ja. Well, Leo, what say we walk through the park? Ja, just det. Så, men det är något annat. Det är något annat.